ner de obligatoriska 10 000 timmarna. Vi har lagt ner 100 000 timmar på att få den här låtgärden att bli klar. Och hör hur det blev. Vi kommer inte att tjäna många kronor på detta, men se det som en gåva från oss till er denna kväll. Thank you.